vägskäl. Steniner 80. Tio. Kom igen nu. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! 80. Hornhåll högre vägskäl. Steniner 80. Sex vänster över krön till tre vänster. Steniner 50. Krön 80. Tre vänster. Steniner. Krön 80. Hornhåll vänster i vägskäl. Trång exit. 100. Fyra vänster. 40. Fyra höger. Halvlång. Sten i spår. Nyper 3. Plus 250. 5 höger minus 40. 4 höger plus 180. 3 vänster plus 60. 5 vänster minus över litet krön 30. Varning, öppen 1 vänster över litet krön 80. 4 vänster till 2 höger 150. 2 höger. 2 höger 150. 2 vänster plus. Steniner nyper minus 50. Krön 200. 1 vänster i vägskäl, mjukt inner, 100. 100. 4 vänster, 4 höger, öppnar över långt krön, 80. 5 vänster minus, halvlång över krön, 80. 5 vänster minus, 5 höger minus, halvlång över krön, 40. 4 vänster minus, sten inner, 100. 5 höger, varning, krön, 30. Hornhåll höger i vägskäl, trång exit. 30, hornhåll höger. 2 vänster. Till 5 vänster, över krön, 30. 2 höger, öppnar 100. Sen 3 vänster minus över krön 60. 4 höger minus halvlång över krön, sten inner 100. 3 höger plus halvlång 80. 3 vänster minus halvlång, öppnar och nyper 2 plus 120. Krön 20. Hornhåll högre vägskäl. Krön 20. Hornhåll högre vägskäl. 300. Spårigt. Fyra vänster nyper minus efter bom. 150. Fyra höger minus 350. Lyft 50. Fyra vänster plus 300. Alltså 50. Fyra vänster plus 300. Fem höger 100. Varning. Krön till 2 höger plus. Krön till 2 höger plus. I vägskäl öppnar halvlång till 4 höger minus. Till 4 vänster minus 80. 4 vänster 30. 3 höger 80. Höger minus 80. 1 varning, 1 vänster i vägskäl. Trång 100. 3 vänster plus 100. 3 vänster halvlång i 3 höger minus 80. 3 vänster i 3 höger. 4 vänster 60. 4 höger minus 80. Krön 40. 4 vänster till 3 höger. Varning 20. 2 vänster minus lucka. 3 höger här. 2 vänster.
2 vänster, 4 höger, 40, 3 höger minus 80, 3 vänster minus, 5 höger minus 50, 3 vänster över mål 120, 5 vänster 50. Ja, det är bra Patrik. Jävlar, vi flög då. Ja. Stenjävlar, jag trodde det skulle kasta det för spör. Värre.